squeeze in a little life hack. Okay, so sorry guys, it's my mom and dad fighting in the background. Men varför är det barn i videon? Yeah, you can hear them fighting. So, Aj! Aj! Sluta! Vad gör du? Jag vill käften kärring! Vad gör du? Lägg ner! Hallå? Jonas, lägg ner! Aj! okay, so hey, this is my fridge. Yeah. Aj! Hey, goodbye guys. Roger! Ni vet att de kör utan blixt.